Hallo, komm framlich da. Du fucking Charlie. Yeah.
Dog fight. Ja, det är det som jag. Jag har 3 låtar kvar. Jag har lite 7-årskassetter efter salen där uppe. Ja, lite live-kassetter. Sist vi spelade här, det var augusti 2022. Då sa jag att hardcore är 10 av 10. Men nu är det fan 1 miljard av 10. 3 låtar kvar, nu kör vi.